när jag mådde så där dåligt och vi filmade så tänkte jag inte riktigt att det här skulle bli någonting som liksom alla ska se eller så där. Utan det är någonting som har växt liksom med tiden, att filmen blev så stor, eller liksom att ha gjort en så väldigt svår period i mitt liv till någonting som andra människor blir väldigt berörda av och inspirerade av. Det finns scener som är väldigt berörande och dramatiska. Mm. Jag har pratat med folk och de undrar om de är riktiga. Mm. Och, eller är det mycket bra skådespeleri? Vad säger du? De är riktiga. Skörheten är en dokumentärfilm. Filmen är filmad av en av mina bästa vänner som jag bodde med under tiden som vi filmade. Så liksom, hon kände mig redan så väl, så det var liksom inte alls konstigt. Dina föräldrar medverkade väldigt aktiva i filmen. Mm. Undrar om din pappas filosofi, som var så rationellt och positivt, påverkade dig? Jag tycker inte att han har hans filosofi har påverkat mig så mycket, men däremot hans liksom, villkorslösa kärlek ändå har påverkat mig. Så jag kan liksom höra min pappa prata om att du ska tänka positivt och bla bla bla, men att jag håller inte med honom om det, att det alltid är så lätt att tänka positivt när man mår dåligt, men jag vet ju att han kommer alltid vara där för mig oavsett. Hela Röverfilmen har ju precis haft premiär och den har ju fått fantastiska recensioner och ett väldigt fint bemötande. Hur känns det? Det känns väldigt overkligt att filmen har blivit så här fint liksom mottagen, nästan lite overkligt och svindlande. Men alltså när jag började göra den här filmen så kunde jag liksom inte ens föreställa mig att den skulle liksom visas på så här många biografer och liksom skulle så här, få så bra betyg i olika tidningar och sådär, så det känns ju helt fantastiskt. Det är jätteroligt att ha dig här i Västerås. Har du någon hälsning till västeråsarna? Det är första gången jag är i Västerås. Jag är jätteglad att jag har blivit bjuden hit. Till västeråsarna vill jag säga att kom och se Skörheten på bio. Det är en film som gör sig bäst på bio och jag hoppas att den kommer att beröra er och inspirera er i era liv och till att vara mer snälla mot er själva och mot varandra. Jessica, vad tyckte du om filmen? Jag tycker det var en jättebra film. Jag tycker att den visar väldigt naket och ärligt hur det är att inte må så bra. Kunde du identifiera dig med själva protagonisten? Ja, det kunde jag. Kanske inte liksom på exakt samma sätt naturligtvis, men absolut. Och min mamma brukar säga, hon har varit med på några visningar och sådär. Och så brukar hon säga så himla fint att hon brukar säga såhär att hon säger, terapi är bra, medicin är bra, men det bästa är kärlek. Thank you.